Nu har vi dukat upp här vegetarisk, eller vegan, förlåt, inte ens vegetarisk, vegan, förlåt, veganmat. Det är det som är grejen nämligen. Mm. Vårt tema heter ju Nej till kött, go vegan. Exakt. Och Mattias Kristiansson som är kock och vegan. Och blev det lite av en slump, förstod jag. Men lite, eller jag bara trillade in på det och sen blev jag fast för att det var så himla god mat. Mm. Och jag är en svennebanan-vegan, sa du. Precis, jag är en sån. Vad betyder det? Men sån som, kanske en sån som har gått från att ha ätit väldigt mycket kött och sen blivit vegan. Och sen gillar jag ju typ som köttfärssås och korvstroganoff vanlig mat som jag alltid har ätit. Svensk husmanskost väldigt mycket. Ja. Mm. Och det... Om man bara tittar på det här, det ser ju helt ut som korvstroganoff och men det är väl lite räddningen. Det här, är väldigt, det här kanske inte är representativt för vad jag äter varje dag. Det är väldigt mycket vegokött. Men det, jag älskar vegokött för det är väldigt enkelt och smidigt. Speciellt när jag blev vegan för att kunna äta samma mat jag alltid ätit. Så just korvstroganoff är perfekt. Vad är det i då? Som inte... det är en sojakorv och sen är det sojayoghurt och havregrädde. Som är själva geggan. Ja, som själva blir geggan. Själva stroganoffen. Och det är lite samma bas i köttfärssåsen också. Men man kan göra det när man gillar själv. Liksom. Om vi bara innan hur du har tänkt här. Du får berätta så ska vi jag smaka sen. Jag klämma in lite allt möjligt. Dels frukost och sånt där. Jag äter ju väldigt mycket sojayoghurt och frukost. Inte väldigt mycket, men jag äter havregrynsgröt för det mesta och mandelmjölk. Mm. Jättegott. Jag tog lite pålägg här som är lite kul som kommer allt mer. Alltså jag nästan måste prova. Måste det här är alltså en ost som är gjord på vad då? Men det är mycket kokosolja i den. Kokosolja? Så att den är jättegod och smakar precis som så här herrgårdsost. Liksom. Verkligen. Eller hur? Helt galet. Nej, sen har jag lite olika här är lite olika vegokött som jag tycker är kul. Dels som här tofu finns ju olika varianter. Kan man behöva krydda lite för det är ganska neutralt. Tsai väldigt finns överallt i princip. Vad heter det? Tsai heter det och det är sojaprotein och det är asiatiskt sojakött med chili och ungefär och vitlök jättegott. Så lite biffar, allt möjligt. Det finns fiskpinnar som smakar som fiskpinnar. Men vad är det då? Ja, men det är också alltid lite baserat på lite. Ja, jag tar lite veteprotein där också. Och sen snitslar, jättegott. Sen finns ju kebab och sånt där. Man kan gå på, speciellt i Malmö, så där kommer ifrån, kan man köpa vegan kebab. Vegan kebab. Och sen har jag liksom, här är också vegokött. Jag gjorde grillspett här. Mm. Och även portabello svamp om man gillar det istället. Ja, som är lite köttig konsistens. Det är väldigt köttig konsistens. Och sen så det här. Men det här är ju märkligt det är också. Det är kaviar. Ja. Det är tångkaviar och det smakar precis som vanlig kaviar. Vad sa du att det var? Kaviar, så det är på tång. Ja. Och jättegott. Och sen äggfri majonnäs som också går att hitta. Men varför måste man fejka liksom, så att det ska se det... ut som köttmat? För att sådana som du ska typ bli helt omvänd. Nej, men jag tyckte det var väldigt smidigt just därför att jag kunde göra samma mat. Och sen är det en lite kul grej. Ja, ja. Men jag behöver inte ha men det. Men igår så sa ju bland annat Kitty Djupring som var här att det är ett sätt att kunna ha ett livslångt. Ja. Men jag tänker det också. Och det är lätt att bjuda andra på så slipper man vara så misstänksamma. Och sen, men den där då, tårtan? Ja. Nej, men det är chokladbottnar utan ägg. Och det är bara att ta bort äggen. Och det går lika bra. Ja, det är bästa botten jag har gjort. Mm. Och sen är det vispad sojagrädde. Det finns jättebra. Inte som är så där sötsliskig. Nej, men man sötar själv efter behov och behag. Och sen är det mixade oreokakor som jag även har dekorerat med. Och det här är, vet, man äter en bit, sen äter man en tårta. Liksom. Du, jag går och sätter mig, för nu ska du servera oss. Och jag bara Erkan och Arvana stanna kvar och få prova det här. För jag kommer ju från det persiska och kurdiska köket. Där är det väldigt mycket vegetarisk mat. Helt underbara vegetariska grytor har vi. Ja, just det. Och plättar och så. Vi måste testa dem där, det är jättekul. Ja, det här är ju roligt. Tårtan. Tång. Ja, just det. Det här är tångkaviar. Vad är brödet gjort av då? Av vetemjöl. Mm. Det är helt vanligt. Det är helt vanligt. Ja, jag är inte så glutenallergiker så jag köper. Och här är korvstroganoff. Ja, den är kul, den får ni faktiskt testa. Får du prova. Och sen som ni vill ha lite grönare, så det här är quesadilla som brukar... Det finns ju faktiskt... Upp, nu täcker jag hela kameran. Quesadilla som är... Det brukar vara ost. Jättemycket ost. Mm. Och det finns faktiskt väldigt bra smältbar vegansk ost. Men här har jag mixat bönor. Så att det blir lite geggigt. Apropå bönor får jag säga då, jag mådde inte bra. Jag åt så fruktansvärt mycket bönor för någon sa att man måste äta det för att kompensera proteinbehovet. Jo, fast det är ju bönor i liksom många av de här sojaprodukterna ju. Alltså det är ju sojaproteinet liksom. Kommer jag må bättre? Du kommer må mycket bättre. Man vänjer sig. Ja. Men så jag har ju gått på alla dieter som finns och så fort man ändrar någonting i sin kost så märker ju magen av det. Så att, gör du någonting av korn? Nej, för det är inte veganskt. Det är inte det. Är äggig. Okay. Mm. Men du, den här snitten där var ju fantastisk. Ja, men det är jättekul att du verkligen kan smaka. Den här kaviar är ju så konstigt att det går att...
Ja. Tångkaviar heter det. Ja, det är verkligen var väldigt... hittar man det någonstans? Det finns i vanliga matbutiker och det finns precis bredvid liksom rommen, alltså fiskrom. Som ligger i tångkaviar. Ja. Så att det är de väldigt här kulorna är precis som ja, de var jättegoda. Ja. Men det är kul för att jag hade ingen aning om att det fanns när jag blev vegan. Så att jag visste inte vad jag skulle göra. Sen hittade jag typ yoghurt och sånt där. Jag bara, nu kan jag typ kalla sås och gud vet vad. Liksom. Så att, men... Vad är det där som du satte från? Är det fisk? Nej, det här... nej, är det fiskkakor? Nej, men gud, det var ett jättebra namn. Nej, men detta är bön, det är bara bönbiffar med soltorkade tomater. Och, För vad jag lärde mig här när René Voltaire var här, att man måste krydda väldigt mycket för att det ska hända något. Alltså man kan krydda mycket, men jag tycker ju att grönsaker är gott som det är också. Jag tror folk glömmer bort lite det. Köp, man är precis, van att nej, men precis som folk köper riktigt bra kött för att det är goda och så här glada grisar som ska smaka bättre. Mm. Så köp glada grönsaker. Hur kommer det sig att du blev vegan från början? Jag trillade in lite för att jag tror att det var någon så här miljögrej från början. Jag tänkte med köttfri måndag låter ju bra. Och sen blev jag helt fast. Sen glömde jag bort att jag inte åt kött. Jag ville bara fortsätta äta mer mat för jag ville testa mer och mer och mer. Och sen blev jag fast och sen mådde jag mycket bättre och gick ner i vikt och allt det där. Och sen så nu... Gick du ner i vikt? En del kan ju vara tvärtom att de kompenserar med pasta, bröd och... Aha. Nej, men jag är ganska bra på att inte äta så mycket pasta och bröd. Mm. För det har jag aldrig riktigt gjort. Men jag gillar fullkorn och det måste ju alla äta. Men det måste vara en utmaning som kock också. Att hitta hela det här som man inte är så bekant med. Men det är en kul utmaning. Och plus att det är inte så svårt när man läser liksom tricken och sånt här och fattar produkterna. Så, så är det mycket enklare. Vad tyckte ni? Det skulle jag aldrig kunna tro vara veganmat. Är det vad sa du? Quesadilla. Det är lite kul, men ni kan ju... Men den här måste ni prova också. Det här är ju... testa. Testkorvstrågan. Det är väldigt, väldigt... Precis. Det är alltså väldigt likt. Man kan nästan inte känna skillnad. Men de som tränar, jag som tränar väldigt mycket och tro mig behöver väldigt mycket kreatin och kött. Är det en myt det här? Eller kan, man, kan en elitidrottare leva på vegan? Var ju här. Ja, Venus Williams är ju raw food vegan. Så att hon är Carl Lewis tog ju flera gånger skuld som vegan. Så att det finns ju, speciellt så här långdistanslöpare kör ju veganskt. Mm. För att kroppen återhämtar sig snabbare. Men man måste ju ha lite koll och få i sig lite extra protein. Mm. Men som sagt, jag räknar ju så här maniskt i början. Det var intressant, de smakade helt otroligt. Men det var, i början var jag också som räknade, du vet, få i mig allting. Och sen bara, okej, det var inte så farligt liksom. Så men du, B12 måste man ta. B12 är det jag tar. Det är det enda som man måste äta till. Och det är liksom en tablett. Och plus att kroppen lagar det också, så att det är ingen panik om du missar en dag. Det kan man inte säga, men det är ingen panik, du går inte under liksom. Plus att med så här näringsämnen och sånt... Du behöver inte få i dig allt på en dag. Det kan ju slås ut av liksom en vecka och sånt där. Så att man behöver inte få panik. Ät varierat. Precis som om jag skulle bli köttätare nu så hade de sagt ät varierat är det viktigaste. Ja. Så det säger jag till alla också. Ja, men det här är verkligen varierat. Det är väldigt mycket soja i själva basen, låter det som. Bönor, soja. Ja. Är det för att det är proteinrikt? Ja, och sen, det kommer allt mer vetegluten som är väldigt, väldigt proteinrikt. Men sen, det är just det, det finns ju så många bönor också, sen när du har barn tar vi det. Ja. Det finns ju mer än falafel. Det är alltid falafel man får. Mm. Man kan göra det på allt annat. Liksom. Mm. Du, den där är under spetten, där, svampspetten, vad är jag det för någonting? Jag gör en potatissallad. Och jag brukar göra potatissallad med äggfri majonnäs, för det är också jättegott. Äggfri majonnäs? Men det här är inte det. Jag gjorde en pesto på Kronas Koks bottnar som jag mixade. Så det är inget... potatis, och kronor. Ja, men så får man det så här geggigt. Det var det jag älskar ju så här, du vet, smält ost och typ så här krämiga sås och allt sånt här. Jag trodde jag aldrig skulle få äta det igen. Så jag gillar ju sånt här. Men då kan man göra det med de här bottnarna. Och avokado kan man kan mixa det mesta. Jag mixar allt till någon liten gegga. Mattias, jag tror att alla tittare vill veta och få ett bedömande på kebaben. Kebaben. Det är otroligt viktigt. Det finns jättemånga olika. Jag ska ärligt säga att jag vet inte riktigt vad det var. Kebaben. Och ni måste smaka osten också. Eller... Ja, den var ju otroligt märklig att det kan smaka ost. Om det är med vad sa du, kokos? Ja, kokosolja, men det är väldigt, den smakar inte kokos. Hur kan det bli en sån konsistens? Det är fantastiskt. Ja. Bara, när jag blev vegan fanns det inte så många ostar. Som var så här. Var hittar man ost, veganost? Men här finns det i vanliga matbutiker. Ja, jag tror du hade gjort den själv. Nej, det är inte hela natten. Nej, men det finns ju vanliga matbutiker och alla stora kedjor kan ta in det mesta. Kan du inte bara skära lite så man får se hur den ser ut inuti tårtan? Ja, absolut. Vi är alldeles snabbt... Yes, ja, men det får ni äta sen ju. Nej, och min väg in var lite bakväg för att jag är en så här söt... Boken är jättehäftig, den har jag bläddrat i. Det finns jättemånga frågor kring just maten, hur gör man och så vidare. Så att,
Vi lägger ut de här många recept och så kan ni själva gå in och titta. Jag vill bara puffa lite för imorgon och säga att Eyes on Glasgow kommer hit. En fantastisk historia. Gösta Ekman som är mentor åt Andreas T. Olsson kommer också hit. Tack hörni, vi fortsätter att smaska här. Tack för att ni kom hit. Verkligen. This day too.